Örnsköldsvik som har bjudit på underbart soligt väder idag, Petter. När vi landade 10,5 mil längre norrut i Umeå och tog hyrbilen ner, när vi väl tog på en hyrbil, så hade vi solen i ögonen hela resan ner. Nej, det var briljant väder. Det känns faktiskt underbart att komma upp hit. Man kan sakna det här, jag som bor lite längre söderöver. Man just komma upp här lite längre norröver och se den här solen, snön och dessutom när man ser i de här hockeystäderna när det är såna här viktiga matcher. Man ser hur folk bara samlas ihop flera timmar innan matchen. Ja, vi antar att de har samlats några timmar innan, för när vi åkte här och skulle parkera så stod det personer och kissade i stort sett varje gathörn. Ja, det är mycket dricka innan. Ja, det var en del. Ja. Här kommer alldeles strax hemmalaget Modo i det som Christer Jonasson, Radiosportens smått legendariske Västernorrlandskorre, döpte till surströmmingsderbyt för ett par år. Som ska ta sina platser, som vill in och hitta rätt utrymme för sittandet. Timrålaget kommer in i klätt det vita borta stället, Modo i rött för det fjärde och sista grundseriemötet lagen emellan. De tre tidigare har alla slutat med hemmavinst. Viljans vackra namn, text och musik, Micke Eriksson, det är Modohymnen. Det är, jag tar för givet, jag har inte ens kollat upp, jag tar för givet att det är utsålt. Det är utsålt. Säger du med säkerhet? Ja. Modo kommer till spel med det här laget som ni ser i nederkant av bild. Lassi Lehtinen är den som Mattias Karlin väljer att satsa på som målvakt. I övrigt inga ändringar i Öviks gänget. Det kom ju en ny spelare, Kyle Topping, på transfer deadlines kvällen 15 februari. Men han kom igår till Övik, men är inte redo att spela än. Han ska få träna lite med laget. Behöver också sätta sig in lite hur laget spelar och sånt. Och det är otroligt viktiga matcher, så det går inte bara att chansa och slänga in en spelare, även om man har kommit att bidra med bra mycket här, tror jag, i Modo.
intressant att se om han kommer att spela center. Om man vågar satsa på honom som center eller om han ska gå ut där. Ja, jag tvivlar på att man stänger in honom på en centerposition. Det är så pass viktig position i SHL. Och det går snabbare, det går bättre i SHL än i Allsvenskan. Så jag tror när man kommer i början av matcher att få börja på ytter. Men det blir spännande att se honom. Han kommer bli... Modo behöver ju någon center. Det är ju det som saknas med Roma borta. Timrå med Jakob Johansson i mål. Tim Juhl, backup keeper. Det är ju backsidan som har varit ett bekymmer för Timrå. Inte för att de har varit dåliga backarna, absolut inte, utan det har varit så mycket skadade spelare. Nu Per Svensson borta resten av grundserien. Och Jonas Lytinen som fick ett bakslag har ju nyss precis kommit tillbaka i stort sett efter en lång tids frånvaro. Så att Timrå kommer till spel med 6 backar. Någon gång när jag har mycket tid så ska jag räkna efter hur många matcher som Timrås backar gemensamt har missat under den här säsongen. Det är nog ett bra antal du kommer upp till. Vad gissar du, 60? 68. Okej. Okay. Ja, vi får se. Ja, du får börja räkna nu, så alltså. Vi är klar innan sen. Domarkvartetten, Marcus Linde tillsammans med Mikael Andersson, Johannes Tjeck och Tobias Nordlander är linjedomare. Och keeprarna, Jakob Johansson och Lasse Lehtinen. Det är 9:e matchen i rad som Anders Ante Karlsson väljer att satsa på Jakob Johansson. Ante Karlsson sa till för den här matchen sedan då att nu får någon steppa fram och den kommer att få spela ett flertal matcher och få ett förtroende som första målvakt. Och det blev Jakob som fick det, och han har spelat riktigt bra här mot slutet. Timrå som ju gärna vill komma in som topp 6. Välkomna till Örnsköldsvik. Det här är Hägglunds Arena surströmmingsderby nummer 4 för säsongen. Och det är Modo vinst i den första teckningen via Danny O'Regan. Timrå alltså i vitt. Erik Strömberg, Anton Vedin hittar yta här för Filip Hollander. Hollander testar och det är en halv decimeter utanför som skottet kommer från Hollanders glödheta klubba. Man märker direkt det här självförtroendet som finns instinktivt för att ta sig mot mål och komma till avslut. Här är han igen, men då får han inte tag på pucken. Framspelare av Anton Lander. Valle Valteron, sedan uppspel i mitten. För Vinjo, övriga kamrater åker för att byta. Håller från Riley Woods. Här gjorde man bra, snabb spelvändning. Vände på det direkt och kommer till ett avslut mot det här. Woods tillsammans med Dickinson och Ågård. Dickinson som center backar just nu för hemmalaget. Som vi ser som David Berg. Sen och då kan Riley Woods hämta på. Bernhardt, här är Ågård. Bra utan Timrå där, får stopp på det där. Lundin Hartman, Dahlén inne, här är Mikkel Ågård. Här är jagas av Dahlén som kommer hit och snurrar i pucken. Här för Hartman, kontrollen av den, Rubins ner på djupet. Tim Eriksson får starta om. Då kommer det Samporanta först i pucken. Vidare för Emil Pettersson som skaffar sig det där läget och returen från Lehtinen. Håller nästan på att sparkas eget mål av Christians Rubins. Får mot ett läge här för hemmalaget istället. Ranta är spelbar, vi tar avslut istället. Och Ramp. Bernhardt
lyckas inte. Palmier åker och jagar efter den här pucken, men då är det en vissla för Rising efter 2:30. Ja, här hettade det till. Det var en häftig slagduell här lagen emellan. Först med Timrå med ett riktigt bra rakt spel med zonen och Pettersson som gör det där jättebra, som kliver in mot centrallinjen, mitten av banan, får till ett bra skott. Och sen har vi den här vändningen som kommer direkt därpå. Och det är Södergran här som, ja, vi ser, försöker finta en passning, men ja, tappar lite kontrollen på pucken. 17 matcher utan mål kanske var en del av förklaringen för Johan Södergran. Det såg ut att saknas självförtroende. Det är ett bra läge för en annan som inte har gjort mål på ett tag. Erik Wall i Valterholm. Ja, det blir ju lite frapperande när man ser de här två spelarna i Modo som är framme. Men det är ju betydligt viktigt att de kommer till de här lägena. Sen måste de ju bara fortsätta. Men båda de där två spelarna nu, Valle Valtrom och Södergren, har haft riktigt jobbigt med målproduktionen. Ja, 21 matcher är det för Valle Valterholm som hade den där i ribban. Bra skott. En timmespelare som har en klubba i två bitar, det är Panum Jeho. Rindell, det där är en lurig väg, det där för Rindell. Johansson håller den här från Valle Valterholm. Ja, jag vet inte om han tänker för mycket på att göra mål, för han hade en ypperlig möjlighet att lägga en passning till Sambignå som var i mitt inne i slottet vid det här läget. Men Rindells väg här. Rindell, nej, ställer till det för sig, men det är också en bra forecheck av Modo här som är hungriga. Vi ser att han tittar inte upp Valle Valterholm, han har Sambignå, ja, till mitten av slottet där. Jag såg honom inte heller, för han var inte bild. Nej, där var han inte bild. Han var precis utanför bilden. Riktigt vettiga lägen för hemmalaget. Verkligen, och samtidigt som Timrå också har haft två bra möjligheter. Forsmark gräver loss den där för Vedin. Här kommer Hollander igen och den har han i plocken. Gillar Lehtinen när han har ett kroppsspråk som lyser självförtroende. Det finländska landslaget som spelade Bayer Hockey Games också förra veckan. Han är väl för stor merparten av matcher som återstår, va? Han får spela så mycket som hans, så länge han kan hålla sig skadefri, inte ha någon känning någonstans eller dra på sig någon feber eller någonting, så försöker man att spela Lasse Lehtinen så mycket som möjligt. Adam Pettersson ska teka mot Anton Lander. Som centrerar Bedin till Hollander. Här är Hollander igen. Smart och den ändrar riktning och smiter utanför sargeturen. Tar Lander hand om, spelar där smart. Avslutet från Bedin. Stark kedja det här. Och Hollander som är ribig och ruskigt nära det där första skottet som styrs. Nu kommer där vid det läget vi ser här. Så nära att han kan tippa in den där. Bra start på det här. Verkligen. Gott om målchanser. Timmy fortsätter med Anton Landers kedja. En teckning igen av Lander. Här är Forsmark. Slänger in den i kassen. Undan av Woods. Ja, till och med ett bra uppspel. Johansson klarar returen nästan för Micke Logo. Bra räddning, Jakob Johansson. Båda målvakterna har gjort en kanonstart. Då tar vi Drumblad, backen som fick det första läget. Här vänder åt andra hållet. Här kommer Anton Bedin ensam och Lehtinen tar den också. Ja, här blir ju Modo stirra pucken alldeles för mycket och glömmer Bedin helt och hållet. Dickinson! Det är målchans på målchans. Det är helt galet i ledande matchen. Publiken är engagerad, kan man lugnt säga, i Hägglunds arena. Ja, de är engagerade. De vet inte vad de ska tro egentligen. Det är hjärtat i halsgropen på ena sidan och sen har man jättelägen fram. Satt upp spel, vilket gör att Modo kan vinna pucken högt upp i banan via Södergran. Möter Forsmark, nu spelar rakt till Hart. Där ska man
försöka låta bli de här chanspuckarna, för det går väldigt snabbt, så rips och är det Timbo som har ett läge. Det är likadant för Timbo såklart, om vi såg Lindell där som var lite övermogen. Ja, verkligen. Näsén, fel på liten yta. Bernhardt stoppar Timbo-spelarens framfart och så missförstånd, ja. Ganska grovt sådant. Här kommer Robin Hansel istället, ner på djupet. Bernhardt. Hansel höll sig kvar där bakom målburen. Rindell. Emil Pettersson kan spassa lite grann med sen i vägen. Pettersson får en ny möjlighet. Var i offensiv zon för Timrå via Per Järvi. Här är Rindell. Rindell skaffar sig det här läget och nu läkte den klara men släpper retur och det var en Timrå-spelare precis i närheten där. Ja, och här ser vi Timrå väldigt starka och ett Modo som måste orka hålla emot och trycka ut. Det tycker jag inte de lyckades med det där bytet som vi ser då, så blir det direkt bra chanser för Timrå. Rejäl tackling här nere i runden. Oskar Pettersson. Oliver Johansson. Tim Eriksson höll han kvar den. Ja, det gjorde han tydligen. Det kan inte vara många centimeter som han hade till godo. Här är Sebastian Olsson ensam mot fyra. Får han inte hjälp av någon. Ja, Vigneault kommer. Vigneault sätter farten mot pucken. Där är Eronen. Oliver Johansson får den inte ur egen zon. Gine Sjö Karlsson istället för Brickley. Träffar Vigneault. Erik Andersson stressar av två mongoiter. Vigneault kan ta pucken, spela lite svårt men det går ändå fram till Brickley. Vigneault. Brickley tar det där avslutet och då håller Jakob Johansson pucken efter 7 minuter exakt, Petter. Vilken härlig, häftig inledning på matchen. Ja, helt underbar inledning och det är vilda västern där ute. Läge på läge och här har vi just det tillfället när Modospelarna stirrar alldeles för mycket puck och glömmer bort Vedin som får ett ypperligt läge. Sen har vi å andra sidan Modo som kliver upp direkt där, men den får Jakob Johansson blocket på. Det är så många händelser här så det är bara att följa med de här lägena och det där, det är en bra styrning där precis innan Lehtinen är tät. Se pucken, då kan det vända. Här kommer Rindell. Bra på Rundblad. Lagersberg kan ta undan pucken. Missar sin passning och den hamnar hos Didrik Strömpe. In i ett byte, vilket ger den här ytan för Anton Lander. Läktaren klarar returen, ligger där hos honom och han petar undan den med klubban. Modo bör nog sluta på att bjuda på så mycket som han har gjort så här långt i matchen. Förr eller senare kommer ju ett mål att ske. Även om Läktaren har startat bra, men det är väl många fina lägen för Timrå som ja, exakt. Får. Även om Modo får några i det här böljande spelet också så tror jag i längden att skulle det här fortgå så är det Timrå som är vinnare. Södergran. Näsén träffar Halvdant, Lundin, Dahlén letar efter Hartman och vänder det här. Här kommer Samporanta som har ett bra skott. Skjuter i huvudet på Johansson. Så kommer ut bra här. Alltså målvakten har börjat vilja på det två. Brickley får inte igenom första skottet och vågar inte gå efter pucken i andra läget heller. Hartman har med sig Lundin långt ut till höger i mitten. Eronen! Eronen spelar där borta och Lehtinen får pucken i plocken! Emil Pettersson som kommer där borta till vänster. Han tappar lite i mittzonen. Timrå med någon bra självförtroende, bra fart. Man blir avvaksamma, man backar tillbaka, ger Timrå de här ytorna. Man
Man hamnar liksom på mellis några gånger om här, tycker jag, några byten. Och det är så nära 1-0 till Timrå. Sen har vi Samporantas här läge. Och han går ju som alltid rakt på mål. Det är ett bra skott. Pettersson skickar ner den där. Småningom för Hansel. Erronen någon halv meter utanför. Jonathan Dahlén åkning där. Ja. Nu håller Timrå på och kluddar med pucken i egen zon. Hansel först och sen Rindell. Jag gillar det här ändå när Modo kliver på när de får läge. Det som ställer till det lite för Timrå här. Eronen skickar den upp mot Per Järvi. Två Modospelare mot honom. Första halvan av period nummer ett. Ännu inget mål, vilket är lite märkligt på tanke på de chanser som har bjudits. Här kommer Woods. Dickinson. Ågård. Nässén kommer på överlappningen. Han var stillastående Nässén. Timrå kan ta undan pucken. Side! Och då har vi power break i Hägglunds arena. Vi kikar lite extra på Filip Hollander som ju gjort mål i fyra raka matcher. Totalt 5 mål. Och de har ju en väldigt mycket offensiv uppsida. Ja, det har han verkligen. Han har, tycker jag, på något sätt både skottet som vi ser prov på här många gånger om, men även den här förmågan att vara aktiv, röra sig hela tiden, rivig i sin spelstil, har ett bra passningsspel också. Mångt och mycket tycker jag att han är en bra defensiv spelare också, därför att han har den här energi, hjärtat, pulsen hela tiden. Och man ser hur hans självförtroende har ökat. Jag tror han hade en assistpoäng första 12 matcherna i Timrå. Och jag tänkte bara, det här var inget bra. Men sen sakta och säkert har han kommit in i det här spelet. Och ja, nu är han ju tillsammans i den här kedjan som man har också med Lander som center och Bedin på kanten. Jag tror det passar honom väldigt bra med att ha Lander, pappan och tryggheten där i mitten. Han gjorde ju väldigt mycket mål under försäsongen. Kommer du ihåg det? Det östes in mål. Det var enorma förväntningar. Och sen började det dassigt. Det var ju Lander, Dahlén och Hollander ihop. Men sen separerades de. Det funkar inte alls. Nej, men nu verkligen en av ligans kanske den allra vassaste forwarden för tillfället. Filip Hollander. Nu är vi redo för spel igen. Berg kan hämta pucken. Kommer Hollander igen. Hollander använder farten, går omkull och pucken in framför läktaren. Oh, vad nära. Det blir ännu vassare läge för Timrå vid det läget. Men allting börjar i anfallszonen. Man har pucken under kontroll i anfallszonen och så gör man en sån här chanspassning bakom ryggen. Timrå tar över pucken, vänder spelet och så blir det
bra chans direkt och vi ser Hollander här. Vilken fart han har. Men... Ja, får han ju lite lättare väg eftersom Robins ramlar. Absolut, också, men du ser ju liksom hur han tar sig framåt och vill framåt. Utmanar, inte rädd för att våga hela tiden. Det som gör Timrå så intressant när man har tagit ner. Man har ju förut pratat om att man hade två bassa kedjor, sen var det inte så mycket mer. Nu har man liksom tre producerande kedjor, skulle jag vilja säga. Här är den som vi kallar som nummer tre, de är Lundin, Hartman och Dahlén. Exakt. Lundin som är bra defensivt. Dahlén vet ju vad han kan framåt. Så är det Hartman också som har ruskigt bra skott. Kedjefält. Inte ordning på den här pucken. Att kliva in och spela här nu när Tomo har backbekymmer och nyhjul. Fastnar man lite egen zon, Timrå. Dahlén fickar bort pucken bara till Axing. Modo hittar bra i sin press. Men det där är ju någonting som Modo tittar väldigt mycket på också. Att slå en icing när du är satt under press. Det har ju varit en del av en av parametrarna i Modos problem. Att man är rädd för att slå en icing. Men det ser vi här, Dahlén direkt här. Man är satt under press, iväg med pucken. Näsén. Passning det där. Ågård. Går den kull. Och det är en utvisning. Efter 12-14 kommer ett numerärt överläge för Modo. Den utvisningen kommer rätt tid, för det här Timrå på väg mot en riktigt bra spelvändning. Albin Lundin ut för tripping, va? Ja, men vi ser här igen, det blir lite de här passningarna. Man ger bort initiativet till Timrå när man har pucken under kontroll i anfallszonen. Och så blir det de här spelvändningarna för Timrås del. Dickinson, Ågård, Woods, Näsén och Bernard. Skrala siffror det där. Inte alls bra. Inget mål av fyra senaste matcherna i numerärt överläge. Det är också en sån här viktig detalj som det kommer att bli ännu mer betydelsefull. Och ändå är man inte urusla sett över säsongen. Och som man vet, de här två matcherna har man ändå vunnit då. Och gjort det utan att gjort en powerplay-mål. Timrå i boxplay. Femte bästa lag i ligan. Det är sett över hela säsongen. Bekymmer med isen som nu är fixat till. Då kan Dickinson teka, han kan vinna tekningen också. Så kommer avslutet från Bernhardt som tar is och klubban går i två bitar. Snabbt åka och hämta en ny och Modo behåller dessutom pucken. I den korta tid som det var 4-4 och Bernhardt inne med en hel sticka nu. Bernhardt igen, Näsén tar det där avslutet. Det ser ju så, vad ska jag säga, enkelt ut att det går rakt på målvakt. Mm. Där blir det ju så, det är frisikt för Jakob Johansson, det är inga problem. Men då gillar jag på något sätt ändå rappheten i Bernhardt och Näséns agerande vid det tillfället. Näsén har inte det bästa skottpositionen, han står stilla stående och får en liten... in med trafik där om det ska bli något mål där, för Jakob är alldeles för bra för de där lägena. Järvi, Hansel, Strömberg, Eriksson försvarar för Timrå. Här är Woods. Lätt att dumpa in på pucken, då blir det lite 50-50 situation där nere. Den vinner bortalaget undan med pucken. Sekunderna tickar undan, snart halva utvisningen färdig. Brickley. Ja, slarvigt Brickley. Tiden rullar iväg. Ja, den gör ju det. Det är 40 kvar nu. Och far möter Strömberg. Slarvigt igen.
mellan Erik Andersson för Timrås som försvarar sig alldeles ypperligt så här långt i boxplan. Med god hjälp av Modo. Det ser inte ut som det finns någon idé vad man ska göra. Nu kommer O'Regan in i offensiv zon i alla fall. Ranta på den här sidan. Chanspass som går fram. Ranta för Brickley. Ranta igen. Brickley. Inspel som går förbi alla klubbar. Och då är Albin Lundin spelbar igen. Det var inget bra powerplay alls det där. Man fortsätter lite grann i det spelet man har fem mot fem också. De är alltför naiva och de här chansbuckarna. Även om man är i anfallszonen och ska göra det konstruktivt så måste vi ändå spela lite grann på din gruppe så att säga. Och chansa för mycket och ge bort. Här är Valterunden, den är hård i runden och det är omöjligt för Rundvins att hinna upp den pucken. Bara fem minuter kvar, första perioden, ännu inget mål. Här ett avslut som är så bekvämt att rädda för Jakob Johan. Modos form är ju bra, har blivit bättre och bättre under 2024, framförallt februari, där poängen har tickat in. Ja, speciellt här nu efter uppehållet så har man ju diskuterat väldigt mycket om att vara resolut, göra det enkla jobbet till egen zon, slå en icing när du inte så att säga, har initiativet och du är pressad. Sett något bättre ut för Modo, men det finns mer. Här kommer Bedin. För Hollander, Lander framför kassen. Hollander håller i. Han igen för Vedin. Lander tar position framför kassen. Vedin håller i och skjuter mot första stolpen. Täckt där. Han stod ändå bra placeringar på Modospelarna som håller Timrå utanför här. Men det är ändå effektivt och farligt när Hollander och Lander och Vedin är i offensiv zon. Det finns så mycket kunskap där. Nu har Per Järvi kommit in och tar det där skottet. Läckinen styr undan. Timrå vinner nästa puck också. Före Erronen. Det kommer en back på vänstersidan där. Trodde jag, men det var Emil Pettersson som hoppar in i spel. Hansen. Sänger ner den där. Når inte Per Järvi. Sebastian Olsson, en mot ett läge. Skjuter i mål! Oj, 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 oj! Vilket skott! Snacka om att vara helt ensam. Snacka om att utnyttja det. Sebastian Olsson skjuter Modo i ledningen. 16-29-1-0. Ja, bra tillfälle att göra sitt första mål. Och det kommer ju efter ett spel för Timrås del, en och en halv minut med puck i anfallszonen och ett tryck. Och man tänker bara, när kommer ett mål för Timrå? Och så blir den här kontingen då skottet och läget ser inte så farligt ut. Kommer från en ganska halvtaskig vinkel här och skjuter. Och i mina ögon så ska Jakob Johansson ha den där pucken, men det är ett väldigt bra skott. Och väldigt oväntat måste jag säga. Från den vinkeln och få upp den så enormt bra. Sa du att det var första mål för säsongen? Han såg ut som att han hade gjort en 25-30 stycken med en skottskott. Sebastian Olsson är vänner här. Kommer Sampo Ranta. En mot en läge. Mot Rindell. Håller i och letar efter Södergran. Bra pass av Ranta där. Jag trodde han skulle gå på avslut själv. Vänder åt andra hållet igen. Här kommer Södergran i en 3-mot-2 situation. Han med sig Ranta. Södergran utmanar. Returen kommer rakt ut och får pass. Det är väl Niederback som får chansen där ute till höger. För ett andra Modomål. Ska det fortsätta så här, Petter? Då blir det riktigt härligt att sitta i Hägglunds arena i drygt två perioder till. Ja, minst. Den här första perioden har ju bara flygit iväg här. För det är ju läge på läge och...
Det blir ju lite så, det blir tillfälligheternas spel när Timrå också någonstans släpper ju till Modo. Får ju komma på de här kontringarna. Och där är Modo vassa. Lundin. Hartman. Kan ta hjälp av Tim Eriksson. Väljer, ja, han väljer det alternativet. Dahlén skickar förbi alla som var högt upp i banan. Puppen fångas upp av Erronen. Hartman tar det där avslutet, returen rakt ut. Edfeldt spelar sedan för Erronen. Var det tänkt i alla fall. Ännu 2 minuter kvar nu. Modo skickar undan tillräckligt med fart och ställer sig på ökan till icing. Men det ser ju ut så här. Mycket Timrå och så kommer en kontring, kontring och kontring. Ja. Det har varit en häftig första period att se på. Vi ser vilket läge, det är öppen kasse och sen ser vi Jakob Johansson är bra med på. Han hade nog tagit. Ja, han är ruskigt bra med. Även om han inte får en räddning här så är han bra med om det skulle gå på mål där. Theodor Niederback med den möjligheten för Modo. 1.42 kvar nu av inledningsperioden. Södergran. Kommer en kontring igen här. Får med sig Ranta, men han kommer inte förbi Didrik Strömberg. Ruskigt bra. Didrik Strömberg som är en fenomenal spelare just i spelet utan puck. Strömberg, snor passning det där. Och då vänder det igen här för hemmalaget. Ett helt friläge. Johansson tar den från Valli Valteron. De fornar lagkamraterna. Viktig räddning för Timrås del där Jakob Johansson. Rubens. Slut minut. Det är tråkigt att det var 1 minut kvar. Rubens lägger in den i kassen! Och Modo gör 2-0! Sekunder från slutet av perioden. 2-0 Modo. Christians Rubens heter målskytten. Ja, Modo är ruskigt taggade och får ju en kontring här strax innan det här målet. Och Rubens igen, det är ju en taskig vinkel. Man lägger den på mål. Det är skymning och trafik, så där ser inte Jakob Johansson någonting. Det är helt rätt att stänka den på mål, men den går in. Ser här. Ja, den går in utan att den rör. Ja, nej, men han ser ju inte pucken där, Johansson. 19 matchers måltorka är över för lettländaren Christians Rubens. Det där målet kom innan där. Det var just naivt spel i anfallszonen av Timrå som ledde till att man förlorade pucken. Det blev en kontring och sen i efterdyningen där när Rubens får till det här skottet och så har vi 2-0. Ja. Någonting säger mig, Petter, att det där inte var det sista målet i den. Nej, ska det fortsätta så här då? Ändå av målvakterna var det jättebra. Då får du ta till en till kula, ja. Inte bara för hur många matcher backarna i Timrå har missat, utan hur många mål du har här. Ja. Fyra mål har det blivit för Christian Serubin. Så här har ni målen. Först Sebastian Olsson. Ja. Kändes lugnt där. Det var ytterligare en kontring. Efterdyningen av den kontringen då, då får man tag i pucken och en skym Johansson som släpper Rubens skott. Rubens som har förflutit i Sverige är innan tiden i Modo, spelade juniorhockey i Västerås under 3 säsonger. Han pratar rätt bättre svenska faktiskt, Christian Rubens. Jag har garanterat efter 3 år. Där går signalen. Publiken här inne i Hägglunds Arena, de som håller på Modo, de ställer sig upp. De är väldigt nöjda med vad de har fått uppleva. 2-0 för hemmalaget i Surströmmings derby. Ja, inte bara spelet som värmer, utan då även då för hemmapubliken här att ha 2-0 i den här viktiga matchen. Vi ska bolla direkt ner till Mattias Karlin, Modo-tränaren. Det var en rock'n'roll-period i högt tempo, många chanser. Vad tänker du som tränare för ledande laget? Ja, det är klart att vi ville gärna ta bort. De hade något friläge där och grejer, men i stor del tycker vi är en bra period. Ni slarvar ju rätt mycket och bjuder på rätt många kontringar, kan jag tycka då.
Ja, men det var ju några stycken där. Men jag tycker vi rent defensivt när vi hamnar i egen zon så tycker vi gör det jäkligt bra. Tycker vi har bra värdering med pucken. Och ja, även skapat lite lägen också. Tack Mattias, ta din plats så ska vi köra. Ja du, vad tror du? Blir det samma? Nej, det har jag svårt att tro. Det är väldigt svårt att tro. Någonstans så båda lagen bjöd och alldeles för mycket misstag. Och det är någonting som båda tränarna såklart har påpekat här under pausvilan. Men samtidigt är det en andra period också. Du vet vad det innebär med långt till påse från egen zon och sådär. Det kan... Men det blir på ett annat sätt. Ja. Det blir trycket som man får i stillastående anfallsspel. Så inte det här böljan? Ja. Men inte mig emot. Men det är inte ofta man orkar heller spela en sån ishockey. Rickley överlandar den där till motståndare Bedin. Valle Valterholm. Man. Här kommer Sam Mignot. Sam Mignot, vad långt han kommer! Och han utmanar verkligen Jakob Johansson. Som räddar det där skottet. Ja, lyckas få till ett ganska bra avslut från den taskiga vinkeln. Vi sitter ju precis i vinkeln så att det fanns lite yta där. Messé. Dickinson, där borta kommer Ådor. Bernhardt. Berg. Oops, ser den där pucken. Kommer han upp den? Nej, ändå inte. Det är ganska långt byte nu för Didrik Strömberg i egen zon. Moda håller kvar trycket. Näsén. Så kan Buds inte behandla pucken utan ut ur egen del av Rindell. Hartman. Tim Eriksson för styrning. Det var Albin Lundin som fick klubbspetsen dit. Dickinson långt ner. Här är Nässén. Lundin. Tim Eriksson upp som vänsterback. Håller kvar den. Dahlén. Ner mot Per Järvi. Bernhard spelar på kropp. Bernhard tar pucken men skickar den rakt till Tim Eriksson som i sin tur skickar ner den på djupet för Per Järvi. Tim har kunnat byta in fräscha spelare. Närheten till båset gör det möjligt och den pucken blir lite obehaglig för Lehtinen. Och Bernhard skickar otroligt distinkt till icing. Ja. Modo tröttkört. Det var nog bra där, för som du var inne på så hade Timrå fått byta. Nu byter Timrå en helt ny formation och Modo får inte byta, men de får i alla fall vila lite grann här. Ja. Nog så viktigt. Här är chansen då för Sam Mignot. Ja, exakt. Lyfter över den där från backhand till forehand där ganska snabbt och har en liten lucka, men Jakob Johansson är bra med. Nej, det var icing igen och då kan inte Timrå byta. Såg du, det var fyra Timrå-spelare som väntade på att hoppa in i den öppna dörren, men det gick inte. Tabellen just nu, kolla, nu är Modo på slutspelsplats. Ja, det vänder fort. Ja, det gör det. Rögle i underläge och Oskarshamn leder också av bottenlagen som spelar för tillfället. Hansel vinnerteckning, Eronen, Pettersson. Edfeldt kom på överlappning. Pettersson trampar till men skjuter 2 decimeter utanför. Edfeldt kan inte hålla kvar den på rätt sida avvaktande offside, men det blir ingenting spelvändning istället. Åbo får ingen träff på pucken.
Eronen för Edfeldt. Får passning i mitten. Augustberg tittar sig omkring när han hämtar pucken och åker på en tackling i samma veva. Niederberg. Romlad får ingen fart på pucken. Strömmer vill ha den. Han får den inte. Det blir ett inspelare i mitten istället. Nu får Didrik Strömmer den. Vidare för Rindell. Styrning som ändrar riktning. Lurigt för Lehtinen. Bra gjort av Rindell att hugga honom. Och Rumlag kan ta undan pucken. Ranta åker på en propp i mitten av Didrik Strömberg. Nästa tackling. Rindell får en rejäl tryckare och Rindell är liggande. Samtidigt som Oliver Johansson kommer och så har vi en avblåsning. När Axel Rindell ligger ett par meter in i defensiv zon. Först Strömberg där på Ranta. Ja, han tar rakt i bröstet. Sen kommer nästa här där han försöker skydda Sörund. Han tar mer i ansiktet, rakt i huvudet. Och det ser riktigt illa ut för Rindell. Ja, det är inga bra bilder som visas nu ifrån Hägglunds arena när Axel Rindell leds av isen. Kolla om det är en checking to the head. Meddelar Mikael Andersson och han ska väl in dit då med Marcus Linde för att kolla. Och Theodor Niederback åker till utvisningsbåset. Och ni såg att Timrå, eller Modotränarna, Karlin, Jonas Holmström och Mikael Sundell stod och kollade på iPad och ser hur var den där tacklingen egentligen. Ja. Det är det som domaren Andersson och Linde koncentrerar sig på nu. Ja. Han ser att han kommer Rindell. Rindell väljer ändå och missar pucken och är framåtböjd. Niederback väljer att fullfölja och den tar rakt i huvudet så att det kommer bli en utvisning allra minst. Det är ständigt alltså, hela tiden. Man måste hålla två saker här. Ha koll på dem. Det är dels Rindell som väljer att göra en vågad passning i ett läge där han ser att Niederbach kommer. Samtidigt som Niederbach ser att Rindell till slut inte är alls beredd på tacklingen. Och då får man se till att tackla så att man inte tacklar i huvudet. Nej, men samtidigt så går ju Rindell ner med huvudet och ja, sjunker ihop. Så att den kan ju inte träffa någon annanstans än huvudet. Det ser vi ju hela tiden. Ja. Huvudet är ju framåt. Det finns ju ingen chans att den kan träffa någon annanstans än huvudet. Den här, här kommer besked nu hur det blir för Theodor Niederberg. Efter videobedömning. TVS nummer röd 32, Sarboge träffar huvudet vid tacklingen. 5 plus game minuter, 11. Plus a game för armbågstackling i huvudet av Theodor Niederback på Axel Rindell. Färdigspelat för Niederback, 5 minuter powerplay Timrå. Det är ju bara också att hålla tummarna för att det har gått så bra som det kan gå för Axel Rindell, som om Timrå inte hade bekymmer tidigare med skadade backar. Men det där ser ju inte särskilt bra ut. Ja, han såg riktigt grogg ut faktiskt när han tog ut honom till båset. Då är det alltså 5 minuters numerärt överläge för Timrå. Efter 3:43 av den andra perioden. Ja,
Det verkar ha kastats in grejer också som vaktmästarna skyndsamt ser till att ta bort. Och Johan Södergran får åka och sätta sig och vila i 5 minuter. Medan vaktmästarna jobbar på så kikar vi till fullträffarna i matchen. Ja, Sebastian Olssons första mål för säsongen. Riktig rökare rakt upp i klykan. Och sen har vi Robins här skott som Valle Valterholm står och skymmer Jakob Johansson på ett fördömligt sätt. Då är det Dahlén, det är Erronen, det är Hartman, det är Pettersson och det är Lander för Timrå. 5 minuters nummer 1 överläge börjar alldeles strax för bortalaget. Lander för den tekningen, Pettersson för Dahlén, Erronen, Dahlén, Erronen, Pettersson här. Lander i närheten av Lehtinen, Hartman rör sig mellan cirklarna, Dahlén. Dahlén håller i, letar efter Lander. Folin med brytningen. Valle Valterholm sätter fart mot Erronen, trycker sig in framför Erronen. Ja, där skulle Jakob Johansson ha gått ut och hjälpt till, tycker jag. Underlättat. Pettersson. Som missförstånd. Och Erronen får starta om det hela. Det blir mycket istid på Timrås backar här nu. Ja, nu har man ju bara 5 stycken. Det är 5 stycken nu. Bedin trampar förbi Ranta med ett ganska dåligt nedlägg och undan med pucken av Sebastian Olsson. Hollander. Felvändning, kanske är för Sam Vigneault som trycker sig mellan. Vigneault för ett friläge! Och den har Jakob Johansson klarat. Han vänder åt andra hållet istället. Hollander för Bedin. Hollander spelar smart. Hansel skjuter på täckande spelare. Bra spel, Timrå. Här gör vi. Forsmark som är back i den här uppställningen. Här gör vi mellan cirklarna. Mark, Hansel letar efter Hollander. 2 minuter har gått av utvisningen. Hollander för Pääjärvi och den går förbi Forsmark också. Palma grejer halva tiden av den här 5 minuters utvisningen. Nådor. Powerplay-enheten in igen nu för bortalaget. Emil Pettersson, där är Bernhardt i vägen. Pettersson vill ha den till back, får inte fram den. Hartman istället. Vi jobbar loss den för Dahlén. Erronen uppe vid blå. Dahlén håller i. Pettersson på höger sidan. Här kommer ett läge för Hartman. Dahlén och Lehtinen styr undan med benskyddet. Ja, bra Lehtinen, bra Dahlén också som är påpasslig och skjuter där snabbt. Dahlén. Passing går fram för Emil Pettersson som trycker den via en Modoklubba. Dahlén kommer att hinna upp den där, ner för Anton Lander som har Bernhardt i ryggen. Emil Pettersson tar vid, mindre än 2 minuter kvar av det numerära överläget för Timrå. Erronen, Dahlén, Erronen. Pettersson vill ha den, det skjuts på täckande spelare. Och Modo rensar på nytt undan och publiken här inne är mycket, mycket nöjda. Hollander. Försöker spela Hansel. En svår passning. Hansel omkull sedan. Pääjärvi. Hansel. Forsmark. Bedin. Stötts in för Hansel. Och där var Pääjärvi. Nu Forsmark. Minuten kvar.
Hansel tar avslutet. Ja, ett försök till bra kombinationer här några gånger i det här långa powerplayet. Men jag tycker Modo spelar otroligt bra i boxen. Ger inte riktigt utrymme, täcker skott och får till och med till ett friläge här. Sam Vigno som har haft bra fart under rören hela matchen. Verkligen. Och där såg vi just Dahléns, tycker jag, han försöker här ballan när inte fläkten är i balans. Men han hinner tillbaka och får kontroll på den här situationen också. Verkar ha dykt upp ytterligare saker på isen som ska tas bort. Det är tradition att slänga ner grejer. På min tid slängde man ner jumpadojer. Och... Har du någon gång blivit träffat av något när du stått på? Ja, i Schweiz vart jag träffade. Då slängde sig ner. Jag spelade i Davos och vi mötte Lugano. Det var riktigt hatmöte verkligen. Och då fick jag sådana här stora schweizerfrangare i bakhuvudet. Stoppar du den här fickan? Ja, det var rätt mycket pengar. Det är ju 30 spänn som kommer singlande där på min tid. Nu är det värt ännu mer än 5 frangar. Tackar man inte nöjd till. Nej. 59 sekunder kvar. Det var en Modo-tekning dessutom och Sebastian Olsson skickar undan pucken. Ledin kör själv. Forsmark. Läktaren gick omkull. Det fortsatt spela. Jag vet inte om Ledin var i närheten av läktaren. Det var en bra bit från pucken i alla fall. Forsmark. Hansel. Hansel håller i pucken. Forsmark. Så kommer avslutet där från Bedin. Det är en bit utanför. 15 sekunder strax kvar. Innan det är 5-mot-5-spel. Hansel lägger in den. Och där går pucken in. Filip Hollander. Reducerar i nummer 1 överläge. Det är 12 sekunder kvar på utvisningen. När 2-1 kommer efter 8-31. Ja, det fanns Embrun hela tiden till bra avslut för Timrå i det här långa powerplayet. Jag tyckte Modo stod upp bra och det var så när de lyckades med endast 12 sekunder kvar av 5 minuters powerplay. Bra kämpat, men Timrå och deras skickliga forward och backar här till slut lyckas få in det här. Det är en lysande passning av Hansel och Hollander är ju stekhet nu. Det är lira pucken till Hollander så är det ju farlighet på enda gång. 13 mål nu för Filip Hollander. Mål i 5 raka matcher, totalt 6 mål för Filip Hollander. Reducerat till Hägglunds arena. Spelar smart för Didrik Strömberg och den har Lehtinen inga bekymmer att klara. Då är Modo fullt gäng igen då. Johan Södergran som satt av det där och kommit in. Nu är det ju rätt många spelare i båda lagen faktiskt som inte har fått istid på 5 minuter. Dahlén, Didrik Strömberg följer med igen. Har ingen möjlighet att skjuta, vill ha det till en hakningsutvisning. Lander. Pettersson. Ryckson kull. Passning går fram. Då får man upp den där som har en centimeter ovanför isytan. Bernhardt före Mjeho. Södergran får inte pucken. Nu hos Samporanta istället. Han gillar att ha pucken, Samporanta. Det är ett bra inspel och det är inte långt borta. Att det är skottet överlistar Jakob Johansson. Jag ser han. Södergran. Bernhardt, och det är tur från Nässén, nästan tom kasse. Jag tyckte han tog för lång tid på sig. Ja, det var öppet väldigt länge där, men han kom i grevens tid där. Södergran trampar förbi Mjeho, tar det avslutet! Och Johan Södergran skjuter Modo 3-1!
kryss över måltorken. Den är borta nu, 17 matcher sen senaste. Men den där, den satt där den skulle den. Ja, nej, men det är ju Sebastian Olsson första mål på säsongen. Rubins fjärde målet blott. Det är ingen målskytt. Och sen Södergran då, hur många matcher var det? 17. 17 matcher utan mål och nu sitter de. Modo kommer ut starkt efter det här boxplayet då, som man till slut då får släppa in. Men jag tyckte man kämpade heroiskt där i boxplayet. Och sen kom han ut och sätter press på Timrå direkt efter. Och hade ju ett jätteläge innan det här målet också. 10.25 på klockan. Modo har på nytt två måls försprång. På väg att sno pucken där nere av Edfält. Här är Emil Pettersson. Har med sig Pääjärvi, övriga i Timråte för att byta. Pääjärvi släpper den där. Erronen, Pettersson slänger in den där, 2 meter utanför. Jonathan Dahlén som väljer att spela för Tim Eriksson. Läckte den lite ur balans och det är nära för Hartman. Eronen, Forsmark. Tim Eriksson för styrning och den går över från Dahlén. Lundin. Eronen, Tim Eriksson är här. Skjuter på täckande spelare, där gjorde ont för Origen. Då bör rensa undan och gör också så. Ja. Till Eisen. Timrå kommer tillbaka efter det där. 3-1 målet för Modo och skapar ett långt anfall med några bra lägen. Ytterst nära där för Hartman tycker jag, med den här passningen in där. Här ser vi målen då igen. Lander 1-2, sen Södergran som gör en bra åkning här och skjuter i skäret. Det blir andra matchen som Södergran gjorde hattrick här hemma. Var första hemmamatchen mot Linköping, var det inte det? Offside, och då har vi periodens power break. 7.51 kvar av andra. Senast att göra mål för Mattias Karlins Modo. Det kom efter 10.25. Så är det irriterat där nere. Rundblad höll på att åka in i Timrå-båset. Lander kommer inte fram. Vedin hittar yta där borta för Hollander. Lander driver mot mål. Hollander väljer ett annat alternativ som är Vedin. Vedin skaffar sig det där skottläget. Champions League är det kommande vecka. Inter, Atletico Madrid och även Napoli, Barcelona. Gäller på TV4 Play.
Och Lehtinen. Lehtinen spelar precis så bra som han har gjort de här två tidigare matcherna. Man har tagit de tre poängerna. Ska han göra mål också, tänkte jag. Messén håller kvar pucken i offensiv zon nu för Riley Woods. Woods fortsätter att åka, kommer först till den. Med hjälp av Messén. In mot Bernhard. Sen håller kvar den. Pucken försvinner ur spel. Lite lugnare nu en stund. 6-6 kvar. Ja, Lehtinen har haft sin beskörda del den här matchen. Speciellt i första perioden var det ju ett antal vassa chanser som Timrå hade läge att göra mål på. Bra här i andra också när han agerar med stort självförtroende. Jeremy Boyce inne för Timrå, det andra bytet i matchen för 23an i bortalaget. Nu smäller det i varje närkamp här. Ranta, backläge för Rumblad. Rumblad håller i. Ranta. Mignot. En lurig passning det där. Ja, snål om inget annat. Ja. Mot Akersberg. Och det var Johan som började bara sträcka fram klubban för att förhindra att han skulle gå fram. Lehtinen klarat sig de senaste matcherna, de tre senaste den här inkluderat då. Ja, exakt. 63 avslut emot sig. Jag vet att 24 av de där avsluten var inne i slottet de två första matcherna och tog samtliga 24. Han skulle ha släppt 5 mål men släppte bara 2. Det är bra. Mm. Som målvakt vill jag ha i mitt lag också. Ja, men det finns ju enormt mycket statistik. Man ser då att han borde ha släppt in de två matcherna, så det betyder att han spelar väldigt, väldigt bra. Det var dåligt för Leksand, det kan vi slå fast. Mycket, mycket dåligt. Senare sista fem man kan öka upp tempot igen. Det är en liten tempo sänkningar. Ja, konstigt om man kör som dådåre här i två perioder. Ja. Det är Sebastian Olsson. Tvärstannar precis innanför. Ja, försöker därifrån också. Bra självförtroende nu. Fyra i skott på mål i den här perioden. Det har varit, jag vet, Timrå har haft, tycker jag, liksom de här spelen när man har riktigt nära så skjuter man utanför eller text eller så. Det är betydligt fler avslut mot mål men som inte har nått fram. Ledin, Hollander, Lander avvaktar, pucken går bakom honom och så vänder det på Modo. Så har en 2-1 situation här. Riley Woods missar sin passning. Redan får bladet på den här pucken.
Mikael Ågård. Ågård här, lägger in mot Dickinson. Det blir Butch istället! Och Modo gör 4-1! Nu leder Modo med 3 mål. Ja, först har vi passningen här som Bulls försöker. Eronen är på bra, men sen Timrå till det lite grann. Man har pucken här, det blir en miss bakom där. Och passning som är ämnad egentligen för en annan spelare vid det läget. Men... det är Hollander som dräller med pucken. Och sen, ja. Sen är ju Timrå väldigt ostrukturerat där nere. Ja. Och Jakob Johansson... inte tät mellan benen där. Tjubba lite grann. Det lyfter höger benen lite grann med en lucka. Precis. Riley Woods 11:e mål betyder alltså 4-1 för Modo. Ranta väljer en lite obekväm väg. Går omkull dessutom. Och tittar långt, långt. Efter domaren Mikael Andersson. Här kommer Mignå. Kull och han får med sig en utvisning. Det är numerärt överläge. När Tim Eriksson åker för Timrå. Och Modo i ledning 4-1 dessutom. Powerplay med 3-0 kvar av perioden. Ja, Mignå här. Ja. Den var tuff. Ja, man kände som skridskospetsen som ja, gick i. Föll på eget grepp där. Bingo. Här målet, det senaste. Bra avslut, det får man ändå ge Riley Woods. Ja, nu är det ju för Timrå att hålla tätt här för ett 5:e Modomål. Då tvivlar jag på att Timrå kan komma ikapp. Ja, stor fördel för Modo redan nu. Bernhard Woods, Nässén, Woods söker in spel undan Didrik Strömberg. Kolla kortsidan är bakom där selekterna. Vilket drag det är där. Här är Dickinson. Nässén ska byta plats med Bernhard. Det där lilla insticket är smart. Och går testar på egen hand och den slås undan. Oj, ett slarvigt av Lehtinen och Lundin skjuter, men han skjuter 3 decimeter. Han såg så lugn ut Lehtinen också. 3 decimeter utanför. Jag ger han chansen. Jag ger han chansen, ja. Hade ingen brådska heller direkt. Sekunder kvar i numerärt överläge när Origen tar in pucken. Kommer ett skott som är i målramen. Via masken va? Kanske till och med på... det gick en rakt i masken på Johansson. Ja, och så lossnar remmarna och då gör han bra där att få domaren att blåsa. Samporanta som skjuter. Ja, han skjuter högt där runt. Skallen försöker... och så har vi Lehtinens passning här. Nu ser man att Lehtinen är så fruktansvärt kall ut i det läget. Man blöd på benskydden lite och har det här med klubban lite grann. Snacka om att psyka motståndare. Du får chansen Lundin, men du kommer ändå inte att sätta den. 1:41 kvar. 45 sekunder i numerärt överläge. Brickley. Rumblad, Vigneault. Rumblad. Brickley, kommer det något avslut här då? Ranta lägger ner den för Vigneault. Regan, Ranta. Brickley. 10 sekunder kvar innan Timrå är fullt gäng. Brickley, där kommer Rumblad med avslutet som sticker upp i brottnätet efter touch.
sekunder kvar innan Tim Eriksson spelar igen. Viktig minut för Modo här sen Tim Eriksson kommer ut att hålla tätt sista minuten. 1-4 eller 2-4 i någon stor skillnad. Här är Aron Pettersson som sökte passning. Brickley, Ranta. Brickley, bra spelat. Pettersson skickar ner den i runden med 30 sekunder kvar av den andra perioden. Det är vågat kan jag tycka ändå, va? Sekunder kvar. Erronen för Dahlén. Emil Pettersson. Felix Strömberg slänger ner den i kortsargen och signalen efter två perioder går där. Och då har Modo 4 mål mot 1 mot Timrå. Ja, vi gör en jag tycker man släpper inte till lika mycket mot Timrå här i andra perioden. Modo Lehtinen med någon bra räddning. Jag tycker också att man står upp bra i det här 5 minuters boxplayet man hade. Man släppte in till slut 12 sekunder kvar, men man kommer tillbaka enormt starkt efter det också. Bygger så att säga självförtroendet. Ja, 4-1. Där har ni det. För Modo mot Timrå. Vi börjar den perioden då med fullt manskap hos båda lagen. Och en del utvisningar i den andra. Det är 5-5-spel. Lite blött på isen, va? Kan det vara så? Ja. Mycket folk. 7115 i Hägglunds arena den här kvällen. Och rätt varmt. Det är rätt varmt ute också. Så lite bekymmer för vattnet att lägga sig. Ja, klartecken från domare Andersson och Linde. Här kommer nu period nummer 3. Vi har alltså med oss att Theodor Niederbach har fått matchstraff, spelat färdigt för en huvudtackling på Axel Rindell. Det innebär att Timrå har 5 backar och man går ganska hårt på 4 av dem. Noel Edfeldt är inne och avlastar någon då och då. Medan Mark Strömberg, Eriksson och Erronen spelar mycket. Här är Forsmark med Origen efter sig. Sen Timrå ändrar om i sina kedjor. Bernhardt. Alla honom med jämna! Alla honom! Pettersson tar hem den där för Eriksson. Här är Hartman. Ska jag tolka det som att Emil Pettersson har Dahlén nu, va? Alla honom med jämna! Med hjälp av Erronen. Modo skickar tydligt till icing efter 1:50. Via Niklas Folin. Modo har inte tagit 3 raka segrar sedan den 18 november. Det är alltså 25 fighter sedan. Nu är man nära i alla fall. Ja. Det kan man väl säga. Man hade en enorm svacka där. Man hade ju en väldigt lång period där inledningsvis
Här rullade på och studsade rätt för dem. Och kanske ibland hade lite tur där, ska jag säga inledningsvis. Man hade en bra energi när man kommer in. Det brukar nykomlingar ha, men det höll i sig lite grann. Man gjorde en del misstag, men man vann ändå. Ja. Men sen kom den här tunga perioden. Framförallt hemmaspelet. Man vann ju senast, men innan det hade man ju 7 raka förluster på hemmaplan. Här kommer Sampo Ranta. Kan ta hjälp av Brickley. Gör det med en hand också. Ranta igen. Det är Oliver Johansson som just nu spelar med Magnus Pääjärvi och Robin Hansen. Här är Pääjärvi. Johansson. Pääjärvi kommer in framför kassen, men får inte till avslutet. Nej. Det gör jättebra fram till jag ska få till avslutet. Kommer mer från bortalaget. Skottet från Didrik Strömberg, men det är ju hur lätt som helst att fånga den där för Lassi Lehtinen. Didrik Strömbergs gäng på väg mot tredje raka borta förlusten. Timrå just nu i tabellen, om vi räknar in hur läget är i övriga matcher, så ligger man sexa, 2 poäng före Leksand. Det går ju mycket att såklart titta på backsidan, hur den ser ut, speciellt nu när man fick Lindell borta också, var med lite när redan Per Svensson. Det är starka defensiva backar. Lindell som är den bästa backen de har. Så att Lindell som har en offensiv sida också. Också, som dessutom. Ja. Erik Andersson i den här riktningen där. Höll på att lite orosmoln för Läckten. Lander, Hollander och Erik Andersson. Vedin, Erik Andersson in och spelar backer, det verkar så. Här uppe, högerback just nu, Erik Andersson. Kommer upp den där pucken. Vedin. Olleri skickar upp andra sidan. Kommer ett skott som Lehtinen inte behöver ta hand om, för Brickley stod i vägen. Ja, bra Brickley för undan. Det gäller nu att de är kompakta här när Timrå försöker göra sin push här och få till en reducering till att börja med. Spelar på Bernhardt, ja. Väldigt snyggt. Inte lika lyckat till nästa situation av Origo. Jo, skickar in i mitten för Origan som bara skickar pucken. Jag tycker att Vigno har varit en av de bättre spelarna i Modo. Ja. Hartman. Spelar, ja, Emil Pettersson når inte den där. Bernhardt istället för Micke Lågård. Timrå-spelare mot honom. Pettersson tar pucken. Edfeldt, Hartman, rakt till Ågård som bjuder tillbaka. Ja, får inte till det där Timrå här nu. Dahlén. Södergran. Jag är väldigt ensam mod och it på den här halvan. Bra fart här ändå. Ensam här, sätter press på 3 stycken Timrå-spelare för ner pucken och får till och med fast pucken här. Han får hjälp i nästa läge av Ranta. Ranta. Ranta letar efter någonting. Blomblad. Ranta igen. Håller undan för Hartman. Berg.
Undan Johansson. Kommer skott av Rumblad. Johansson täcker längs isen. Berg. Kommer en utvisning. Efter 5:56 spel med hög klubba. Vi får ett numerärt överläge mot. Ja, Modo samlat i inledningarna på tredje perioden. Timrå svårt att få till något. Det ser vi. Det var väl det framför mål där. Den där, ja. Hög klubba där, ja. För Elmeri Eronen. Tredje chansen i powerplay ikväll för Modo. Bernhardt. Dickinson. Möter Tim Eriksson där nere. Här är vi. Det är bra och så går han omkull och då vänder spelet för Vinjo spelare borta! Safton, va? Ja, 6:31 på klockan. Surströmmingsderbyt har 5-1-ledning för Modo. Ja, och det är en helt lysande passning av Sam Vigneault som gör, som jag var inne på, en helt bedårande bra match tycker jag. Woods är en ypperlig avslutare också, ska sägas. I den här matchen. Ja, jag tänkte på det. Man gjorde av med kedjorna lite. Timrå försökte. Man hade mycket puck, men det hände ingenting. Samtidigt ska man inte ta ifrån eller Modos, tycker jag, liksom lugna spel. Där man, det har ju varit deras problem egentligen. Man blir satt under press att göra misstag, men man höll sig kyliga där. Men bortsett från första perioden, Petter, så har ju Modo spelat med ett annan, ska jag säga, ett annat lugn, en självsäkerhet, men ändå mer marginal. Verkligen. Men det är, du är inne på det, första perioden var ju, det var inte en 2-0-period för Modo, utan det var Lehtinen som räddade Modo från att Timrå tog kanske kommandot i matchen. Oskar Pettersson lägger in den där, och här är Vigneault. Vad gör han nu då, Vigneault? Bra självförtroende nu. Ja. I mål i senaste matchen. Sam Vigneault, det har nog betytt en hel del. Här, senaste målet, Vigneault. Han är läcker den här. Mm. Avslutet också. Det är ju, det var, det är många ingredienser som får 5+ där. Det är ett fint mål. Det var Bernhardt också med första långa passet till Vigneault också som är snyggt. Så att det här är ett riktigt bra hockeymål som snyggt som Bode gör det. Dussin ett fullt i målkolumnen nu för Riley Woods. Regan. Inte många alternativ.
i Timrå som kan bättre än vad de visar ikväll. Ja, mycket av den här matchen avgjordes i, det finns ju nyckelmoment. Det är ju första perioden helt klart, med alla dessa lägen som Timrå hade och inte fick utdelning. Läkt med en stor spel. Och sen det här 5 minuters powerplayet som Timrå hade. Och bara inom situationstecken. Bara ett mål. Och sen också hur Modo tar sig, för att de känner nog själva att de spelade väldigt bra i det boxplayet och kom ut liksom och blev stärkta av det. Även om de släppte in målet 12 sekunder kvar. Men ganska kort därefter så kom ju Södergrans mål. Det är som att Modo fick någon slags energi. Ja. Och här i tredje så har inte Timrå alls den här edgen och inne på också. Det är tunga backskador. Det har också rätt lite grann. Timrås styrka har varit att man har bra, starka centrala centrar och just backsidan som har varit väldigt stark. Rundell som är både bra offensivt och defensivt, men lyfter den här Svensson och tunga defensiva backar för Timrå. Och nu känns det mer som att lagen här, Timrå har inte... Nej, det finns inte kraft. Nu har någon vaktande utvisning dessutom. Ja, där kan vi ju få... Nej, det var det inte. Nej, så ser det inte bra verkligen. Emil Pettersson istället, kan ta hjälp av Erronen. Ska det bli någon slags kamp så måste Timrå göra ett mål väldigt, väldigt snart. Men det finns ingenting som tyder på det. Regan spelar för Valli Walterholm! Och det kommer att bli fest i Övik ikväll! Det är 6-1 i Surströmmingsderby för Modo. Ja, och det är många spelare som nu bockar av sina långa, långa perioder man haft utan mål. Södergran, Valli Walterholm, Sebastian Olsson. Har du Rubens fjärde? Ja, har de. 10.51 på klockan. Det är utklassning i Hägglunds arena. Den måste han ju ta också, Jakob Johansson. Det är några puckar, Petter, är det inte det? Ja, det är det ju. Så han inte får släppa, det där är ju ett av dem. Den där ska han ta. Jag tänker på trean också, tredje målet. Det är... Om jag ser hur Lehtonen spelar i första perioden, har inte Lehtonen haft så mycket i andra och sista perioden, så att det har varit betydligt lugnare för honom de här avslutningsperioderna. Men det är Timrå som... Det är en utvisning också där, frustrationen tar över för Timrå. Ja. Och vi har ett powerbreak dessutom när Sebastian Hartman åker ut i underläge 1-6. Särskilt muntert. Det är ju total eufori här inne i Hägglunds arena. Modo i ledning 6-1 och dessutom numerärt överläge. Passa.
spelar för Rundblad. Dinjo. Rickley. Ranta. Börjar flippassa nu vid blå linjen. Rickley skickar djupare för Vinjo som inte kan förlänga den vidare, men det går ändå till motspelare. Här är Rundblad, tittar upp. Rickley, Rundblad. Ranta vill gärna ha den på höger sida. Vinjo har gjort sig spelbar. Lirar där för Ranta och Johansson hinner över. Han fixar den där och samt på Ranta dundrar klubban i målburen i ilskat han missar. Ja, det är ett riktigt bra läge. Bra spel av Modo. Det är Bignot igen här som verkar hitta den ena passningen efter den andra. Det är ett bra avslut också. Johansson är bra med där. Kommer upp högt med överkroppen. En teckning av Dickinson. Oops. Här är Nassim. Svenska cupen startade i dag, fortsätter imorgon och måndag med gruppspel. Kolla på TV4. Messia. Dickinson släpper den där för Wood som tappar balansen. Går ändå fram till Dickinson, Nässén, Bernhardt, Nässén. Bernhardt skickar över på andra sidan för Woods. Ågård och här kommer Bernhardt! Jakob Johansson blockerar till sist pucken. Ja, jag såg inte bara pucken på vägen när man lyckas på returen där på grepp om. På utvisningen 8 sekunder. Den går via bakdelen på Tim Eriksson och håller på att ställa till det rejält för Jakob Johansson. Och pucken går in, men det där måste det vara helt jobba. Ja, Borsalt direkt. Modospelarna fortsätter att jubla, ja. Men det är ett väldigt tydligt Borsalt-tecken av domaren Mikael Andersson för klubban. Men det ska såklart checkas, videogranskas. Det ska videogranskas. Men beslutet på isen var ganska tydligt för Andersson att det inte var något mål. Här är den första tacklingen. Oskar Pettersson på Simon Forsmark. Den tar ganska illa den här på Forsmark som blir liggande en lång stund innan han tar sig av isen. Och sen då det här inspelet. Han hade nog gått in ändå den där. Han är inte på den. Han är inte på den. Nej, jag sa att han hade gått in ändå. Det kändes som att det var... Ja, då är det ju 7-1. Ja. Efter vinglömning, beslut på isen kvarstår. Har klubba, ej mål. Ja. Nej, han säger ej mål. Men var han verkligen på den där pucken? Kolla här. Här är den uppe i luften. Ingen beröring där. Ingen beröring. Och Modospelarna är upprörda och vill att man ska kolla en gång till. Alltså, nu är det situationsrummet, tror jag, som påkallar uppmärksamheten på domarna, att domarna ska in hit.
Ja, Mikael Andersson och Linde åker väl dit igen. Det är Andersson som ska göra det. Och kolla. Vem är målskytt då, Petter? Mm. En Timrå-spelare som vi tar på sist. Ja, där är det ju Modospelaren där. Ja. Det är Oskar Pettersson. Ja. Oskar Pettersson har aldrig gjort ett SHL-mål i sin karriär. Nu kan han ha gjort ett. För om man följer puckens bana så ser det inte ut som att klubbspetsen träffar. Nej. Nej. Konferens den här gången där nere. Det kan ha blivit första SHL-målet alltså i karriären för Oskar Pettersson. Ja, det är många som här. Vi får bocka av dem en efter andra. Det är verkligen Modos afton. Spelare som har måltorka. Spelare som gör sina första mål för säsongen. Känner ni atmosfären här inne nu i Hägglunds Arena, Petter? Ja, det här var ju en enormt viktig match. Samtidigt som HV71 också förlorade, som hade liksom läge och gör svettet för Modos del. Nu tog man inte den vinsten och det skapade en lucka här nu för Modo för vinst här. Och visste ju spelarna om här och publiken inte minst. De hoppar hela Hägglunds Arena här. Ja. Utom de som håller på Timrå. Ja, det är några. De sitter rätt stilla för tillfället. Det tar tid det här för pojkarna. Nu verkar det vara ett slut färdigt i alla fall. På något sätt känns det svårt att inte döma mål här, kan jag tycka. Ja. Vi lyssnar igen då med Mikael Andersson. Efter en andra videobedömning så kan vi se att klubban tar inte på pucken. Där är mål! Han gör sitt första mål då i SHL, Oskar Pettersson, som var en målskytt i Allsvenskan förmodligen. Spelade för Östersund och gjort stängt hit 6 baljer för Östersund. Att utlånad togs tillbaka här nu i slutet. Man behövde bredda truppen och ha lite konkurrens. Han kom in med bra energi. Det får också göra ett lite annorlunda mål. Ja. Och tänka sig, Petter, att det skulle bli en sån här kväll i Örnsköldsvik. Ja, Västernorrlands rivalmöte, Modo Timrå står 7-1 för hemmalaget. Ja, det har ju varit 3 täta drabbningar just i det här heta rivalmötena, de här lagen emellan. Man har vunnit på hemmaplan, så det är 2-2 kommer det bli nu under grundserien. Och man kan ju bara tänka så när man skulle få mötas i en åttondel. Det skulle kunna bli om resultaten studsar. Ja, det skulle det faktiskt kunna bli. Ja. Det hade varit något. Vi noterar också från Modolägret att Christian Rubins har varit synlig på isen ett tag nu. Vi får se vad som har hänt med lättländarna och målskyttarna i matchen. Timrå för att putsa till siffrorna, men Lehtinen är ju snudd på omöjlig att överlista Erik Andersson med det där avslutet. Modo på väg mot säsongens största triumf. Man hade 6-1 seger mot HV71. Nu är det alltså 7-1 mot värsta antagonisten, Erik Andersson. Nej, det krävs mer än så. Mycket mer än så för att överlista Lassi Lehtinen. Nej,
sättet man gör det på också, vinna med 7-1. Är det inte klart då? Nej, eller mer. Eller mindre. Ja, men det är ändå en stor seger. Ja, i en sån här också viktig match för Modos del. Sen är det viktigt för Timrå också, ska sägas. Men just kampen om att nå en sjätte placering. Mark spelar snyggt. Fullständigt omöjligt att överlista för tillfället. Ja, dessutom också inte haft så mycket att göra här i tredje perioden. Gör nu två briljanta räddningar här på. Det var Hartman som hade det där senaste drömläget. Vigneault vinner pucken. Spelar över på andra sidan. Ranta förbi Valle Valteron. Ja, det är många Modospelare som är på hög nivå. Lasse Lehtinen har varit inne på Petter. Du gillar också deras sätt av Big Sam. Origen med det där avslutet, Johan som motar undan den. Men det är blott två som sticker ut. Verkligen. Prickly också. Skulle kunna mötas i åttondel de här, så är det ju förmodat att undvika kvar. Det måste ju vara det absolut mest farande. Det mest primära. Det mest primära, såklart. Men det kan ju vara kul att drömma lite. Ja, jag tänkte just det. Vi kan sitta och spekulera. Ja. Att den här matchen ska ta slut. Modo vill säkert fortsätta lira och kanske göra något till mål. Det är 3 minuter mindre än det nu kvar av den tredje perioden. Timrå hade sina lägen, framförallt i den första perioden. Och Lassi Lehtinen kom upp med ett antal mycket skarpa räddningar. Men sen när Modo fick ordning, inte släppte och bjöd till på lika mycket och fick något viktigt mål där, hanterade 5 minuter i boxplay, så har det ju aldrig varit någon snack sen dess. Nej, och det syns de här två segrarna nu som man har tagit, dels mot Örebro på bortaplan, men även hemma mot Oskarshamn. Och gett lite råg i ryggen. Kalin har pumpat in i spelarna att vi måste spela enkla, vi måste göra vissa grundprinciper i spelet. Och vi pratade med Kalin innan, han sa det att det är fortfarande lite bit att jobba på, men det är såklart han ser förbättringsområde i spelet utan puck, men vi fortfarande ser liksom att man vågar och lite mer attack ibland när man har läge att ha en rätt balans, och det har jag ju verkligen fått sett här ikväll. Vi kollar på Modos 3 kommande matcher, vilka man möter. Skellefteå hemma, Linköping borta och Växjö hemma. Det är alltså 3 av topplagen. Det är extremt tuffa motståndare. Exakt, så att de här 3 segrarna nu verkligen behövdes. Och det är det som du är helt rätt när man säger. Alltså fokus fortfarande för Modo, fast det ser ljust ut just nu här idag ikväll, är ju fortfarande att undvika det där kvalspelet. Ja, för de där 3 motståndarna som man ställs mot nu de 3 kommande omgångarna skulle kunna betyda 0 poäng också. Ja.
Och vi vet HV71 starka på hemmaplan, även om man förlorade idag mot ett starkt Skellefteå. Har ytterligare några hemmamatcher. Ja, två stycken. Ja. Mot Timrå till exempel på torsdag och Frölunda på lördag. Så det är inga enkla uppgifter heller. Nej. Säkert ett otroligt revanschuget. Ja, revanschuget, men skadeproblem på backsidan för Timrå som ställer till det. Lehtinen klarar han den här också? Ja, det gör han. Ja, Emil Pettersson som försöker överlista Lasse Lehtinen. Icing kommer med 56,3 sekunder kvar. Selekterna. Ja, men han ska inte ta av sig skydden än, så han ska behålla skydden på till torsdag och bara gnugga på. Och han var inne i den här känslan just nu som han är. Han har släppt ett mål per match här nu, ja. De här otroligt viktiga matcherna. Men visar man på Jumbotronen tabellen och så på viken att Modo ligger 10 plötsligt på slutspelsplatsen. Som kommer att ge ett mycket tydligt besked. Det är 3 poäng till Modo. 2-0, 2-1 och 3-0 här i den tredje. Men det är alltså 7-1 mot värsta antagonisten från Timrå. Det bara smäller här mot Modokassen. Det där var väl 21:a räddningen för Lehtinen ikväll. Hägglunds arena efter Modo Timrå. 7 mål emot 1.